Mina damer och herrar, vi befinner oss på Piratpartiet och Ung Pirats valupptakt den 5 april år 2014. Vi ska alldeles strax börja. Publiken, deltagarna. Det är bra att han ska få lite fisk fram också. Och här har vi direkt streaming på Bambus. Det behöver en skrivning. Har ni någon målberedning? Ja. Varför inte? Klart slut. Vilka har de nominerat?